Ena. Hej. Du tar också på dig detta skrivet. Va? Va? Du tar också detta skrivet. Ja. Ja, precis. Ja, men det är... Vi kör med den. Tack. Jag ska bara hitta hans cake. Jag visste inte att han hade en cake, faktiskt. Ja. Har du spelat en match? Nej. Men jag diggar mer än det förra. Säsongen? Förra säsongen? Nej, alltså den förra Marvel-säsongen. Ja. Den är inte så fet. Det enda feta är Dr. Doom och den där Peely Wolverine. Jag är ready. Ofta får du komma till IOS igen. Jag vet, jag har lagt ner.
Vad landar vi? Jag vet inte. Har du sett Galactus huvud? Galactus? Jag har kollat på hans huvud där. Ha! Fett. Så jag har väl säsongen kom ut igår och jag är redan level 19. Jag spelade du ens någonting förra säsongen? Vi vann Victory Glide under allt. Okej. Eller? Men du såg inte eventet? Vilket event? Ja, förra säsongen det var sånt event. När? Det var en vecka innan... Förra veckan var det, faktiskt. Nej, jag såg inte. Ja. Nej, men... Den skulle sätta på den där båten där borta för att ta sönder mapen, så kom då Prudum och sprängde upp allt. Ja. Har du sett de nya vapen? Nej. Fiskar du? Finns det ingen loot här? Jag vet inte, det är fan bara en pistol. Jag sticker mot... Doomscore. Ja. De hade en pistol i spelet som hade sån fyrkant i sikte. Du kunde skjuta vad du ville på kroppen, bara du sköt, så fick du liksom träff på människan. Man börjar utan, vad heter det, sån också? Okay. Utan vad? Utan materials. Ja. Har du spelat den Fortnite Reload? Vad är det? Det är som ett nytt... Det är som ett game mod, typ den gamla mappen, en mini-version. Och så varje gång du dör så respawnar du. Men om hela ditt lag dör, då är hela ditt lag dött och kan du inte göra, då har du förlorat. Så fett. Ja. Vänta, var går du? Jag sa att jag skulle till det slottet. Ah, jag tror vi skulle till Dungs Court. Nej. Jag stack hit. Jag bara går dit och lootar snabbt, det finns speciella kistor där. Alltså Otte, vad gör du? Pappa! Andreas då?
Runt en ska bara hitta en kista. Det finns ju. Trafiken är helt konstig. Ja. Helt någon tondande, vad heter den? Här ligger en data i. Ja, det är såna här. Hej, en fest. Jag tar den. Ja, du har den. Ska vi ta tåget? Nej. Varför? Vi är ju ändå här. Ja, exakt. Vi tar den. Ja, det är en intressant. Vem är du? War Machine, hej! Shield Bubble Junior. Ja, jag ska in. Vänta. Du är för snabb. Ja, ja. Vänta, jag kan boosta. Boosta. Nej, jag kan inte boosta. Ladda denna om sen, eller? Ja. Nej, tåget är för snabbt. Det är en grej som är där. Jag ser han. Jag kommer så fort jag kan. Han körde mot solen, så det är runt. Så. Jag lutar på. Okej, skit i hand. Ja, yeah. Nej, nu har jag väg mot dig. Hej. Bra. Jag tog av gipset. Varför? För att vi gick till handkirurgen efter 3 dagar och han sa att det är inte lönt att ha det nu eftersom att det är bara ett stukat ledband. Så jag var bara tejpa upp tummen typ 3 veckor. Så. Wow. Är det någon som skjuter det eller? Okej, det är någon grav. Kom med hit, ja. Du får skynda hit. Du kan ha något sånt jävla ej. Fan, dålig. Jag prickar ju inte ens dem. Vill du ha medaljen? Emma Frosts medalj. Ja, den är bara visar på enemies här. Den visar vad enemies är. Ja. Alltså, ibland, den pingar enemies nära dig. Du har tänkt dig sett wallhacks. Okej. Du har ingen shield, va? Jo, kom. Tack. Pappa, jag
Jag vill inte skälla. Ofta en cyberkrock finns. Jag vet, det var förresten. Är det också den här bilen? Nej, det är inte samma bil. Jag har en liknande. Kör in i kaktusen där. Vilken? Den blåa. Ha? Ja, pilvlig. Det är en grabb med medalj på väg mot oss. Låt han. Vi sticker. Det är ändå botten. Fight, nej, nej, nej. Jag är färdig. Hej, hej. Vad känns handen nu då? Ja, den känns bra. Jag kan inte lägga för mycket tryck på tummen. Och den gör ont ibland. Annars känns det bra. Där ser vi om match nästa vecka. Men jag får inte spela. Ska inte spela. Ja, och det är i Danmark också. För att lagen i Sverige har för lite spelare så vi var tvungna att spela åt danska. Lagen i Sverige? Sverige. Akta. What the hell? För det är fem personer här. Ja, men det där är ju... Ja. Lobby. Ska vi gå till lobby? Nej, okej.